en offensiv forward. Gillar att spela med fart, ha pucken, hitta spel, göra mina medspelare bättre, sätta upp dem i lägen och även kanske trycka dit några baller också. Men framförallt en offensiv spelare som gillar att ha puck. Filip spelar med en väldigt hög intensitet. Han kombinerar sin intensitet med ett väldigt starkt hockey-IQ och en näsa för att göra mål. En rejäl spelare som har en härlig, tuff attityd och tävlar i alla lägen. Jag började ungefär spela hockey när jag var 3-4 år i ett lag som heter Holmen som ligger precis utanför Aske där jag uppväxte. Sen flyttade jag, eller bytte jag till Frisk Aske där ungefär U10. Spelade där 6 säsonger innan jag åkte över till Göteborg och började spela hockey där. Jag lämnade ju Norge och Asker när jag var 15 år. Det var klart en stor omställning för mig liksom, som har varit van med att morsan, farsan tvättar och gör mat varje dag. Liksom, till att man fick göra allt det själv, men jag tycker det, jag löser det på ett snyggt sätt. Efter gymnasietiden i Göteborg så flyttade du ner hit till Rögle som för ditt sista år som junior. Hur kommer det sig? Nej, men det var att man har sett att Rögle har gjort bra framgångar i svensk hockey och blivit en storklubb. Sen har man också känner man någon här i laget sen innan liksom, så man har snackat med dem, hört bra saker. Och sen var man här också och tränade några dagar innan man liksom bestämde sig och allt kändes jättebra och man har det var grymt liksom gemenskap och så det var väl så att det landade på att Rögle var nästa väg att gå för mig. Och du har ju hunnit med att göra A-lagsdebut också, fick spela CHL. Hur var det? Nej, det var grymt kul. Där i Halmstad det var bara 2000 som kollade, liksom, men det kändes som det var nästan 10 000. Så det var en jättemäktig upplevelse. Det är en upplevelse man inte vill vara förutan. Liksom. Så det var grymt kul och jättelärorikt. Så det var jättekul. Det här steget man ska ta nu från junior till senior. Hur är det att leva med den vetskapen och spela med den vetskapen att nästa år så spelar jag för mitt seniorkontrakt? Ja, men det är alltså, jag försöker inte tänka jättemycket på det. Jag lever här och nu liksom, så jag försöker liksom, jag vet, gör mitt bästa här och gör det bra här liksom, så kommer det finnas möjligheter nästa år liksom. Så det är inget jag försöker tänka jättemycket på, men absolut, det är ett viktigt år för mig och liksom, man vill göra det så bra som möjligt, men samtidigt så får du liksom tänka på att liksom, det är den här säsongen du spelar för nu liksom, och sen får du ta nästa säsong efter. Om 3-4 år vill jag framförallt leva av hockeyn. Om det är sådana här allsvenskan, SHL, NHL så gör inte det mig, alltså det spelar ingen jättestor roll för mig. Klart NHL är största drömmen, det tror jag alla ishockeyspelare brinner för liksom. Men framförallt vill jag se hur långt hockeyn kan ta mig.